Vad behöver vi känna till om Sveriges vanligaste könssjukdom och deras kompisar? Vi behöver veta att de finns. Vi behöver veta hur de överförs, vad man gör om man har fått dem och vad man kan göra för att skydda sig. Men vi pratar ju om klamydia, mykoplasma och gonorré. Hur överförs de? Ja, men de överförs via vaginalsex, analsex och oralsex. Men också via till exempel fisting om man inte tvättar händerna eller byter handskar mellan partners. De kan också överföras om man använder sexleksaker och inte byter kondom mellan partners eller tvättar sexleksakerna. Men trots att de här kan överföras på många olika sätt så är det ju inte alltid man får symptom. Men vad kan man få för symptom? Man kan till exempel få blodblandade flytningar. Det kan svida när man kissar. Man kan få ont i nedre delen av magen och man kan få smärta i underlivet. Men om man inte vill ha de här då? Hur skyddar man sig? Ja, men det är ju att till exempel använda kondom vid vaginalt och analt omslutande sex. Det är också bra att byta kondom på sexleksaker eller byta handskar om man har gjort fisting till exempel och ska byta partners eller olika kroppsöppningar. Finns det något annat man behöver tänka på? Ja, det kan ju vara att man kanske ska låta bli att ha sex om man till exempel har urinvägsinfektion, bakteriell vaginos eller svamp. För de överförs ju också. De här 3 infektionerna, klamydia, gonorré och mykoplasma, är dessutom lokala. Så att de sätter sig i den kroppsöppningen som man har haft sex i. Det vill säga att har du haft vaginalsex så kan det sitta i vaginan. Har man haft analsex sitter det analt och har man haft oralsex så sitter det i munnen. Det påverkar ju också hur man testar sig. Det vill säga att man behöver ta testet där man har haft sex. Men du, hur ofta ska man testa sig då? Ja, men det är faktiskt upp till en själv. Men man ska veta att man har alltid rätt att testa sig om man vill det. En del testar sig varje gång man har haft en ny sexpartner. Andra tycker att det är lagom med var 6:e månad. Eller en gång per år. Det viktiga är att du hittar en testningsfrekvens som passar dig och ditt sexliv. Om du är under 23 år så kan du vända dig till ungdomsmottagningar. Men är du över 23 år så kan du vända dig till testningsmottagningar eller barnmorskemottagningar. Om man testar positivt och det visar att man har någonting, då brukar man få antibiotika utskrivet. Och man får också instruktioner om hur man ska ta det. Att testa sig och att få behandling är gratis för sjukdomar som faller under smittskyddslagen, till exempel klamydia och gonorré. Men om man tror att man har fått mykoplasma som är ganska likt, då får man faktiskt bekosta både testningen och behandlingen själv. För det faller inte under smittskyddslagen. Det är heller inte alla mottagningar som erbjuder testning för just mykoplasma.